I'm sorry I have to do this, men jag vill komma vidare. Det är egentligen inte fusk i och med att det faktiskt är en inbyggd mekanik i spelet, men det känns lite B. Kom igen! Kommer han på mig nu, eller? Ja. Och så. Kom igen. Den vill jag ha. Här kom draken. Kuta, kuta. Hela. Jag måste ta hand om lurken först och sen kan jag ta draken sen när det väl är avklarat. Oh, jag måste ladda igen. Det glömde jag. Jag misstänker att det här fortfarande kanske inte kommer gå så jättebra. Heal. Just eftersom jag nu har en drake som sprutar eld på mig i tid och otid. Jag har visserligen lite potions jag kan använda och jag gör ganska god skada på den här lurken. Jag bara håller mig borta från draken och lurkens värsta attacker samtidigt så ska det nog kunna gå bra. Nej, inte! Vad gör du? Sluta! Okej, nu måste jag använda mina potions här. Det var inte mycket. Where are you at? Oh, gött! Annat folk, perfekt. Så ja. Försvann inte för det, men jag har klarat den questen. Vad gör han där borta? Typerna som är den där Palvius läxte inte draken. Men det verkar som att han koncentrerar sig helt på någon annan där, vilket är alldeles utmärkt för min del. För då kan jag stå och skjuta honom lite på Hjalfar. Nej, ursäkta. Vem skjuter på mig här nu? Är det du? Ja, det är en sån där liten. Varför skjuter du på mig? Det tycker jag är lite onödigt. Ja, kom igen, drake! I will end you! Eller nåt. Sätter han sig bakom ett jädra berg så att jag inte kommer åt honom. Nu då! Nu ska vi se. Tänker du landa där uppe igen, eller? Haha, träff! Träff igen, tror jag. Kom hit! Så ja! Nu! Hugga, tjacka! Där har vi den! Oh yeah! Så ska det se ut. Ah. Det var segt. Nej, men vad är det här nu då?
you aren't as powerful as you think. Lägg av! Nej! One step closer. Nej, men det... Du snodde min kill! Ah. Okej, nu har jag en anledning till att gå på honom. Ja, givetvis. Jag har plockat på mig för mycket jox och Lydia är ingenstans i närheten. Typiskt. Måste jag hitta henne? Eller någonstans att gå? Eller så får jag dumpa någonting. Vad konkar jag på som är tungt och värdelöst? Den. Räcker det? Nej. Har jag någonting annat tungt och värdelöst? Jag har inte så mycket värdelösa grejer på mig just nu. Den är i och för sig inte magisk på något sätt, så den kan jag dumpa. Och min dvärgahjälm vill jag gärna behålla. Den är inte värd så fruktansvärt mycket. Det får bli så. Plonk! Ah. Jag bara flyger iväg ner för branten där. Wee! Pachinko! Okej. Okay. Awesome! Gamla quest behöver jag inte bry mig om. Nu kan jag sticka dit. Perfekt. Då gör jag det. Hade jag någon... Ja, det var den stenen där i närheten. Borde Lydia hänga med mig och då kan jag dumpa lite av mina tyngre saker som drakben och sånt på henne. Hej! Still here. I'm at your command. Ska vi se här. Nej! Hon bär för mycket saker redan. Lead on. Borde jag gå och sälja av lite saker? Ja, jag kan gå och prata med honom först. Den här L-typon som bor i... Han bor i en svamp. Det är gammelsmurfen jag ska prata med. Jag vill bo i en svamp, annars får jag kramp. Det finns hopp för min kropp i en mullig sopp. Och så vidare. Are you supposed to be in the tower assisting us? This summoning work. If you must know, I am trying to get this Ash Guardian spell to work. Now let me concentrate. Besides, shouldn't you be worrying about the damage to the tower? Master Naloth has tasked Alenia with repairing the tower. The thing is, lab, where it would be safer for all of us. The lab is too small. Also, I need the ashy soil. Master Naloth knows what I'm doing. No need to bother him about it, though. He's quite busy at the moment. It's on your head if something goes wrong. Just let me get that... Oh, Ash Guardian. Maybe the book has something. We don't get many visitors. Hmm. Det var intressant, eller något. Tell Mithrin, it's the home of Master Nala. Och det är han jag ska möta. You may have heard of him. He's a famous Telvanni wizard. In Morrowind, the Telvanni grow buildings from special fungus spores. Master Nala grew one here to be his home. Don't ask me how. Han är gammelsmurfen, det är så enkelt. No, Talvis is his apprentice. I'm his steward. I manage the day-to-day affairs of Tel Mithrin. Verkar som att... Jag undrar om det finns så där jättemycket att hålla på och... I don't think you believe. Yes. Styra över här, men... Summon an Ash Guardian. I'm just having trouble deciphering Master Neloth's handwriting. I don't need to be rude, but I need to concentrate. Ja, ja. Okej. Strunt i det då. Ska vi se. Det borde ju vara den här största svampen. Jajamän. Jag ska sluta sjunga. Okej.
Get up! Whee! Nice. Okej. Okay. Här ligger en massa roligt, men nej, jag ska inte stjäla och ha mig. If you're going to be up here, stay out of my way. Men jag vill ju prata med dig. Didn't I see you in Ravenrock? You refer to the tomes of esoteric knowledge that old Hermaeus Mora has scattered throughout the world? Just det. Is this somehow connected to your search for Mir? Found one? Yes. And you read it too, didn't you? Yeah, man. Don't try to deny it. You've got the look. I can see it now. Dangerous knowledge is still knowledge and therefore useful. Usually turns out to be the most. Okay. Now that is a dangerous path indeed. Hermaeus Mora gives nothing away for free. You may end up like Mirak, of course. Two power mad dragonborn. It could be very interesting. Onekligen. Oh yes. They're not hard to locate once you know how to look for them. I have one here that I've been using to locate more. Trevligt. Yes, I haven't been idle while this fascinating madness engulfed Solstheim. But my book isn't what you're looking for. I'm quite sure it is unconnected with this Mirak. But I do know where to find a black book that can help you. Oh, it is clearly not associated with the power that has overtaken the island. And I'm not talking about Hermaeus Mora. These black books are all things of gold. What you're looking for is a specific book, presumably because Mirak's power derives from it. Aha, okay då. Yes, I do. I haven't been able to get to it, though. But maybe together we can unlock the secrets the Dwemer left behind. Dwemer, okay. Forbidden knowledge was somewhat of a specialty of the dwarves, eh? You don't think they would just leave it alone? Makes sense, it seems, I guess. Dwemer discovered this book and took it to study. I found their reading room in the ruins of Nachardak. The book is there, but it's sealed in a protective case, which I wasn't able to open. But perhaps the two of us together will be able to get at the book. Sounds like a quest. To Nachardak, then. Follow me. Very well. Okej, okay. Frågan är om jag ska bara ge mig iväg in till stan och sälja av lite junk först. För jag misstänker att om vi ska ut och questa så kommer jag vilja plocka på mig ännu fler saker. Wee! Så ja. Så landade typ på och så hej då! Upp igen. Okej, han glömde väl något där uppe. Får jag väl anta? Så, okej. Vart är det vi ska? Okej, vi ska dit. Men det ska vi göra sen. Så jag sticker tillbaka till Ravenrock och säljer lite grejer. Faktum är att jag kanske kan förbättra mina vapen lite grann medan jag ändå håller på. Det var ändå ett tag sen. Mitt i natten så ingen här, så jag får väl göra allting själv. Ja, jag har inte... Varför kan jag inte välja crafter? Ja, för att de är magiska. Och där har jag inte någon stilingott. Nej, där är ju du. Okej. Den här då? Precis. Här kan jag faktiskt förstärka lite av mina saker. Det är väl de här grejerna jag har. Jag har min bone mold armor och lite annat jox. Så om jag förstärker den... Och jag förstärker dem... Så kan jag göra i alla fall. Ja, och givetvis, vad är klockan egentligen? Ja,
2. Då väntar vi lite. Jag vill sälja lite junk till dig. Kom. You haven't seen Koresh's Corellius, have you? Nej, det är okej. Det är givetvis inte. Jaha, just det. This isn't just your run-of-the-mill pickaxe. I'm talking about an ancient Nordic pickaxe. They don't exactly grow on trees, you know. Okej. I prefer to handle these things on my own. Look, if you see Crecious, tell him to give me that pickaxe back, and I'll pay you for the trouble. Okej. Nu. Looking to protect yourself or deal some damage. Perfekt. Nu kan vi köra lite grejs här. Vad har jag som är tungt och jobbigt att konka runt på som jag ändå inte kommer använda? Ja, den här till exempel. Den kommer jag definitivt att ha nytta av mer. Men enhandsvapen i allmänhet använder jag ju inte så mycket. Och inte heller de här grejerna. Jag vet inte varför jag konkar runt på dem egentligen. De hade jag glömt att jag hade. De kan absolut vara bra att ha. Lite sånt här. De är inte så tunga heller. Så det där får väl duga. Nu ska vi se. Hade han någon... Där har vi. Det var väl stål jag behövde för att förbättra. Så jag köper en eller två stål kan jag köpa. Så borde jag kunna förbättra min pilbåge lite grann. Perfekt! Kan jag förbättra någonting annat med mitt stål som jag bonkar omkring på? Jamen! Sådär, ja! Nej, det har jag inte gjort. Sluta köta. Hon... Vad konkar hon kring på egentligen? Har hon någonting som jag kan sälja? Det har hon. Steel armor, steel helmet, steel shin boots och steel sword. Och iron helmet. De grejerna kan jag sälja. Och så kan hon ta de här drakprylarna. Utmärkt! Glover mount. Blades, helmets, pretty much anything to suit your needs. Bort med detta, bort med detta. Så! You tell Crushes he better give that pickaxe back to me, or else. Or else what? Exactly. Nu känner jag mig lite mer utforskad, säger jag. Jag känner mig lite mer utrustad och redo för att gå in och röja i gamla grottor. Har jag dragit upp svårighetsgraden igen nu? Det har jag inte, då gör jag det innan jag gör något annat. I can see where I'm supposed to go, I think. Lubba! Nej, det är bara sten. Tänkte om det fanns lite roliga mineraler jag kunde plocka på mig där. Det är alltid bra att kunna, om inte annat, så förbättra sina rustningar. Så man vill ju kunna levla lite smithing just av den anledningen. Det där ser ju verkligen så här dvärgaruinigt ut. Så jag misstänker att det är dit vi ska. Ja, men där är han, va? Går han där och väntar på mig? Ja, det är vad han gör. Wemmer certainly knew how to build for the ages. These towers have outlasted their creators behind the millennia. The book is housed inside that dome. I'll need to unlock the door for us. Let's get on with it. All right. Det låter alldeles utmärkt. Ska jag gå först, menar du? Ah, ja, då gör jag väl det. Oh, crap! Ah! Sluta! Aj, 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 aj! Oh!
Det där var riktigt, jag vet inte vad hon gjorde där. Hon verkligen stod och hackade på honom som om han vore, ja, jag vet inte vad. Okej, om de sticker dit, då kan jag ju sticka hit. Där, jag ser dig, jag ser dig. Chonk! Han tog inte så mycket skada av det. Det är för att han typ använde Iron Flesh eller någonting. Aj! Oh, nu gäller det att jag... Så ja, oh, det var nära. Mm-hmm. Nu ska du få smaka på yxa, ditt åbäke. Nej! Aj, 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 aj.